Hej, mitt namn är Andreas Adiels och jag är teamfiskare här för LG och en riktig flugfiskenörd. De senaste somrarna har jag spenderat på att bara åka runt och fiska. Och det är ju mycket fiske i Norrland, det är strömmande vatten, fjällfiske och så kusten är hemma då såklart. Och idag hade jag tänkt att binda en klassiker som jag tycker är väldigt bra. Och funkar överallt där du har öring som är på jakt efter insekter. Och imiterar både nattsländer och lite sävsländer. Och binder du större variant så kan det även gå som en musimitation. Så det är Streaking Caddis jag pratar om. Och vi börjar då. Börja med en krok. Just nu så binder jag på en ganska rak krok. Och den är i storlek 10. Lite rejälare gods. Så den är ju tänkt för att imitera grandisen. Som är den största nattslända vi har. Och även gå som de andra lite större sländerna. Väldigt bra att traktorfluga om öringen är lite svårflörtad eller den inte har någonting att vaka på stadigt och man ser att det kläcker sländer. Ut med en streaking caddis och stripa hem bara så smäller det snart. Börja med att fästa tråden. Och original streaking caddis ska ha fly right nummer 39 om jag inte minns fel. Men jag tar en lite gråaktig jag har här. Så dubbar man ju kroppen först innan man börjar med hjorthåret. Det är nog lite mycket kanske. Jag brukar ju dubba lite mer än halva kroken. För jag gillar när det är ett ganska långt huvud på den. Det är ju smaksak. Men det känns som att flugan får mycket mer att flyta på med det extra hjorthåret där fram. Om man kollar på nattsländer hur de ser ut så är ju de är ju väldigt kilformade. Så om det spelar någon roll, det tror jag inte. Egentligen så är ju nattsländerna tjockare i bakkroppen än fram. Men jag gör lite så här bösigt ändå. Jag gillar bösigt. Nästa steg nu är hjorthåret. Och det första vi lägger det är ju det som blir vingen som går bakåt här. Så det måste man ju få ganska jämnt i bakkant. Och viktigt är att kolla på hjorthårsbiten vart du har rakare fiber. De är ju alltid lite böjda så. Men om man kikar noga här så kan man ju hitta någonstans där det ser lite rakare ut. Och det gör det nog faktiskt där nere. Tar man en ganska generös bunt här. Så någonting. Så nyper man av den. Så har man bunten och tar tag i topparna. För här under den har du en massa underhår. Och det vill man inte få med i flugan. Det kommer ställa till det när man ska binda den. Så då kommer tandborsten. Den har räddat mig många gånger. Så. Tror att jag fick ut det mesta här. Och nu är ju de här ojämna i topparna. Och jag vill ju få en ganska rak och snygg vinge. Så då tar jag fram den gamla hairstackern och nyttjar den. Ner med dem bara. Ta de som inte vill vara med riktigt. Så. Ta där och låter det mindre. Så. Då får vi se vad vi har här. Jämn och fin vinge. Eller ja, jämnare i alla fall. Då kan man ju kolla och ändra lite och även plocka bort lite bös om man känner för det. Men den blir nog bra.
Så måttar man den. Den glider ju fram lite när du binder in den. Så ta lite längre än vad du vill ha. Så brukar det kunna bli ganska bra. Så. Tar väl ungefär 1 centimeter bakom krokböjen här nu. Så tar jag 2 varv. Just det. Det är viktigt. Det har jag glömt att säga. När man håller på med hjorthår så här. Så är det bra att ha en stark tråd. Stark tråd och lite tjockare. För är den för tunn så skär den bara igenom hjorthåret. Så. Snurra 2 varv här. Och drar vi åt. Och så lägger jag fast den lite extra. Så. Gå fram sakta med tråden. Men inte för långt fram. För nu har jag tänkt att lägga en till fluff med hjorthår här. Kanske 2 till. Det beror lite på. Så går jag fram där jag har naken krok. Går bara några millimeter framför det första. Så, och så tar vi nästa bit hjorthår. Och nu ska det ju bara vara för att fylla ut. Så nu behöver man ju inte vara noga med att det ska vara rakt eller någonting. Så passa på att ösla det i hörnerna som man inte kan ha till vingar. Så. Och det är samma här att man ska borsta ut underhåren. Så ska nog bli bra. Där. Samma här. Jag virar 2 varv först. Lägger dem precis på varandra och så drar jag åt. Och nu får vi snurren. Snurren vill man ha. Snurren är bra. Så går jag sakta fram med bindtråden igenom materialet. Får låsa det och komma framför. Här nu kan man även passa på att trycka bak det för att få ännu kompaktare huvud. Ni ser, nu blir det några millimeter kvar här. Nu hamnar jag så där dumt så att jag inte riktigt vet om jag ska lägga på mer hjorthår eller om jag ska stanna där. Men jag väljer att stanna där. Så får vi se, i värsta fall så får vi lite extra bindtrådshuvud, men det är smällar man får ta ibland. Så. Jag gör en enkel knut nu, för jag tänkte lägga lite vanlig bindtråd över, då den här tråden är ganska glatt till ytan. Så för att verkligen säkra upp den så tar jag lite vanlig bindtråd och förseglar den lite med. Så, färdig. Nej, frisering. Som ni ser så ser den ju inte så mycket ut nu. Men ju mer hjorthår du har, desto kompaktare blir den sen. Så vi får se vad vi har här under. Ett tips är att ha en liten papperskorg under när man gör det här. Det blir väldigt bösigt. Men jag är ju inte hemma och binder nu. Så det är inte så noga. Så, då var undersidan tagen. Och jag vill ju ha den så platt som möjligt, lite formad uppåt. För tänk att du drar den i ytan, då vill man ju att den ska lyftas när du drar den istället för att sjunka. Så gör gärna som en liten plog eller vad man ska kalla det. Så får man det där lite pluppandet när man drar den också. Så
är det bara att vänta på storöringen när den kommer i 200 underifrån. Så, undersidan är jag nöjd med. Sätter jag den i städet igen faktiskt. Då vi jobbar oss uppåt på den. Jag börjar med att grovklippa för att få bort överskottet. Sedan så jobbar jag med neråt. Egentligen, sax är ju väldigt bra i det här skedet. Men rakblad eller en rakhyvel kanske till och med. Det är väldigt bra när du ska finjustera. Så. Man har ju klippt bort sig på några flugor tidigt när man har råkat ta för mycket. Så nu för tiden är man lite försiktigare. Hellre klippa en gång extra än att klippa för mycket. Så, nu börjar det likna något. Blir det, ta den i näven igen. Så, nu börjar jag nog bli nöjd här. Jag är nära på att glömma en grej. Avsluta huvudet ordentligt i och med att den andra tråden är så glatt i ytan. Så är det inte fel att ta en vanlig tråd och göra lite extra. Och som jag sa, nu blev det lite väl mycket utrymme här. Men det var, så blir det ibland. Så. Streaking caddies. Ett måste i flugasken enligt mig. Lite mer frisering med ett rakblad till exempel hade fått ännu jämnare huvud. Men den här duger gott och väl som den är också. Det är väl så, det är svårt att bli helt nöjd. Men fisken är inte lika petig som jag är, som tur är.